Hej, välkommen till en helt ny video. Hoppas allt är super bra med er. Det är söndag morgon och jag fick ett meddelande från Tyra i natt. Så jag tror att innan vi ens börjar videon så tar vi och kollar på det. Hej Malin, jag har varit iväg hela natten nu och gjort i ordning min önskelista. Så nu har du inget annat val än att komma hit och uppfylla mina önskningar. Kom imorgon klockan 9 på morgonen och var inte sen. Ah, självklart. Hon är ju smart. Hon har ju kollat på videon när Milla fick sin önskelista uppfylld. Ja, men det är väl självklart att vi ska uppfylla Tyras önskelista. Inga problem. Och så har hon ju krav också. Att hon vill att jag ska hämta henne klockan 9. Så att ja, det är full gas ut till Tyra. Och så tror jag att vi tar det därifrån. Tusen tack till alla som tittar. Har du inte prenumererat får du jättegärna göra det. Det betyder otroligt mycket för oss. Och lämna jättegärna en like på videon. Så ska vi se hur den här dagen slutar. Vi ses hos Tyra. Hallå, god morgon. Det är sådana jävla krav. Klockan är 9, jag är i tid. Vad är det som sker? Först på min lista, jag vill åka bodyflight. Åh jäklar. Jaha. Så okay. Jag tycker du kan fixa det till mig nu. Ja, okej, det är full gas mot bodyflighten. Vi ses i Bromma. Okej, hallå. Vi kom precis på. Jag satt och Tyra bara, kommer du ihåg sist du flög när du gjorde det här och det här? Hon bara, nej. Jag bara, jo. Hon bara, nej men det är tryggt. Jag bara, nej fan, det var ju Milla. Så Tyra har alltså inte flygit sen du var typ 9 kanske. Och nu är du 13 för alla som undrar. Hon fyller år 28 december, så glöm inte att gratta henne på hennes födelsedag. Här är hennes TikTok och Instagram. Gå in och skriva grattis till nu, det är ändå snart. Har ni testat bodyflight? Så kommentera här nere, skulle ni vilja göra det så kanske vi kan lösa en tävling i kommande video. Men nu jäklar ska vi flyga. Ska du flyga själv eller? Nej. Ska jag flyga med? Ja. Jag får som sällskapsflyga, det känns skit bra. Ja, så vi börjar helt enkelt här. Blir lite snabb genomgång. Jag tror att vi ses. Nej, vi håller på att byta om till så här Superman-dräkt. Jag tänkte att du skulle vara Superman. Aha. Eller superkvinnan, kan man säga. Ja. Vi har fått svida om nu. Elias hittade varsin stålmannen-dräkt. Alltså kolla, hon ser som värsta proffsflygaren. Hur känns det? Är du taggad? Får man se på något move? Men jag har löst till tittarna en julklapp. 4 personer kan vinna en upplevelse att komma hit till Bodyflight i Stockholm och testa att flyga. Alltså hur maxat. Det enda ni behöver göra för att vara med i den här fantastiska tävlingen är att prenumerera på kanalen, likea den här videon och kommentera varför just du skulle vilja vinna. Och har du inte möjlighet att tävla här på YouTube så kommer tävlingen ligga på TikTok och den kommer ligga på Instagram och det hittar ni här. Så var med och tävla, det här kan vara bland, ja, det här är skitkul. Ja. Det är skitkul. Och jag vet sist nog var här när man bara, vi vill flyga igen, vi vill flyga igen. Och nu är vi här igen. Så att det ska bli super kul att se vad Tyra kan hitta på in i tunneln idag. Vi ses där inne. Ska jag börja? Nej, du ska börja. Jo. Du ska börja. Ja. Hon oroar sig. Thank you.
För er som inte har använt ert friskvårdsbidrag, året är inte slut, ni kan använda det till att komma hit och flyga. Man mår bra, kroppen mår bra, man har roligt och alla kan göra det här. Jag tror att man kan vara typ 3 eller 4. Från 3 år. Från 3 år kan man kliva in i den här. Och vi har faktiskt planerat en grej, vi ska ta med min pappa på det här som är 70 och få se hur han löser vindtunnelgrejen. Men alltså tusen tack Elia. Tack, det var själva. Sjukt roligt. Ja, det är skitkul. Ja, bra start på söndagen nu. Ja. Och glöm inte tävlingen, vi tävlar ut en upplevelse för 4 personer. Det enda du behöver göra är att prenumerera på kanalen, likea den videon och skriva en kommentar varför just du skulle vilja vinna. Och det finns även kurser, man kan kanske anställa Elia som man vill gå kurs med honom, så kan man försöka lära sig att bli så bra som möjligt. Självklart. Perfekt, tack för idag! Hej! Tira, visst blir man så jäkla glad när man gör det här då? Ja. Alltså det är så kul. Jag tror att vi flög typ 6 minuter var. Alltså riktigt, riktigt roligt. Det var jättekul. Visst var det det? Så det Tira, hon fick göra frontflip, hon gjorde backflip, hon gjorde den där rull. Alltså, du bara levererade. Ja! Yeah! Vi har ju funderat på att göra typ som en kurs, du vet, att man ska försöka göra flera gånger och se hur bra man kan bli. Det kanske är så att du ska följa med några gånger på den kursen om jag kör. Ja, ja tack. Det är såklart att du ska göra det. Men du, vad är det egentligen som sker nu? Jag... Vad vill du? Jag tror jag vill göra ett litet... nytt fodral här. Ja, det ser lite sletet ut. Det är lite brunt. Jaha. Så vill du fixa det till mig? Åka till Dreamland heter det väl? Oh, självklart, kanske hon är så jävla smart så hon har varit inne och spanat på Millas video. Ja, jag kollade lite där. Så vi ska vara lika. Ja. Okej, okay, vi ses i Täby centrum på Dreamland. Po? No, dimpo. Dimpo? No, dimpo. Malin, innan vi åker till... Innan vi åker till Dreamland så vill jag ha McDonken, tack. Jajar, McDonken. Hon håller på att förtära hela bilen, vad säger du, McDonken? Jag vill ha McDonalds, tack. Åh jäklar, tack så mycket. Okej, vi ses på McDonalds idag. Vad ska du ha? Jag gissar hot nuggets, 9-pack meny. Har jag rätt? Ja, du har rätt. Men va? Det finns inte. Va? Eller ja, det var här nere. Men inte 20 stycken här nu. Va? Jag trodde du skulle äta 20. Nej, kommer du få i dig 20? Ja. Är du säker? Ja. Nej, sjukaste. Ja. Kommentera här nedanför om ni tror att Tyra kommer få i sig 20 pack spicy nuggets. Dipsåser, curry och garlic tror jag. Se vad som finns. Nej, det tar jag alltid samma. Tre. Oh my god, man får 3 stycken. Snälla ni, kan ni kommentera vilken eran favorit hamburgerkedja är? Är det Max, är det McDonalds, är det Burger King, är det något annat ställe? Skriv det här nere nu. Kolla in det här hörni. Det där är det sjukaste. Snälla, kan du bara öppna den också? Oh my god. Kommer du att äta upp allt det där? Ja. Är du säker? Ja. Det ser riktigt gott ut. Spicy nuggets, är du glad att de har liksom tagit in den på menyn? Ja, nu ska vi avnjuta en tidig lunch. Innan det blir sushi om några timmar. Ah, smäcklig, smäcklig. Vi är precis utanför Dreamland. Tyra, det är dags att gå in och göra sitt eget mobilskal. Ja. Är du taggad? Jag är taggad. Här finns i Täby centrum, så här är det. Man tar alltså en sån här bricka när man kommer in. Och här så fyller man liksom i allting man vill ha. Vilket på sätt och hur många sådana man vill ha. Så står liksom priset här på allting. Är du redo för alla, alltså kolla in här på butiken, det ser ut som en godisbutik. Alltså ser ni, det är hur mycket grejer som helst. Kommer du kunna välja? Så här är det faktiskt också, Dreamland har fixat så att du kan designa ditt mobilskal på nätet. Så att jag har liksom suttit hemma igår kväll och klickat in allting. Så gör man en beställning, så kommer man hit och pysslar ihop sitt skal här. Jag kommer lägga här under tiden att man går in och visar, så klickar man i, så man kan liksom bara välja allting via telefonen eller via datorn hemma. Och så kommer man bara hit och bygger upp skalet hur smart som helst. Det här är ju en perfekt julklapp. Någonting som du skapar själv, som du kan ge bort till någon du tycker om, eller en julklapp till dig själv. Men idag ska också Tyra få designa sitt egna skal. Hallå Klara, jag har hört att du tittar på oss och du fyller år idag. Ett stort grattis, jag vill se en massa grattis Klara i kommentarsfältet. Och du håller på att designa ditt skal här.
Snyggt ju. Jag har faktiskt också gjort ett skal. Visste du att man kan designa sina skal på internet via telefonen? Ja. Så kommer man hit och sen så får man sätta sig ner och pyssla ihop sitt egna skal. Smart va? Jättesmart. Hörru, vad önskar du dig i julklapp? En julklapp. Vad vill du ha liksom? En häst. En häst. Oj, det var ingen dålig julklapp. Nu får vi se om Klara kommer få en häst eller inte i julklapp. Vi får hålla tummarna för det. Jättetrevligt att träffa. Tusen tack för att titta här på oss och stort grattis igen. Ha det så bra. Hej då. Här har de liksom olika skal som folk har designat som man kan liksom hitta lite inspiration. Och jag tycker själv att det ser ut som värsta godisbutiken här. Man blir nästan lite hungrig när man ser allt det här. Här ser ni också att man kan faktiskt designa örhängen och det ska jag göra idag. Finns i guld och silver och så finns det liksom olika storlekar. Så vi har small, medium och large. Jag ska göra på large örhängen. Här kan man göra vanliga armband, man kan göra halsband. Man kan göra som så här nyckelringar, det finns verkligen allting. Nej, ja, precis, det där är en piercing. Är du lätt förvirrad i den här butiken? Ja. Ja, det finns så mycket att välja på. Nej men alltså grejen är att jag håller på att designa ett par örhängen. Jag har hittat lite olika saker här så jag ska försöka sätta ihop någonting. Men alltså hur jävla coolt, kolla. Och sen har vi mitt mobilskal här så ser inte det här lite lovande ut idag. Men mitt kommer vara mer. Ja, ja, ja. Hur går det? Oj, förlåt. Nu du är i tålamod. Tålamod, tålamod, tålamod. Vi är klara, här har vi alltså Tyras skal, skitsnyggt. Här har vi mitt skal och sen har jag designat ett par örhängen. Alltså jäklar vad snyggt det var, är du nöjd med ditt skal? Ja, det blev skitbra ju. Glöm nu inte bort att du kan tävla om ett presentkort här på Dreamland. Och det enda du behöver göra är att följa kanalen, alltså prenumerera, tumma upp den här videon och skriva för du ska vinna. Tävlingen ligger här på Instagram och TikTok också, missa inte det. Dreamland här i Täby centrum, top notch. Och ni kan även göra det här på nätet och så beställer ni hem och så får ni det hemskickat. Hur bra som helst, enkelt. Vad gör vi? Håller vi på med? Leksaker? Är inte du för gammal för det? Jag vill köpa en present till min lilla syster. Julklapp? Ja. Oj, den här stod ju inte på listan som jag fick. Men... ja, men jag såg det så jag då ville. Ja, okej. Vi går in här. Vi får köpa resväskor nu också. Nej! Resväskor, ja, men jag kollar på lite bilar. En Pagani? Ja. Gillar du Lego? Ja, men det är lite... Men vill du köpa den till mig eller? Alltså jag har ju Lego på min lista. Jag vet att det stod det på din lista. Ja. Jag visste inte, jag trodde det skulle vara typ så här julklapp till någon. Men det är din egen julklapp. Ja. Får vi se. Hörni, kolla. Bygger ni Lego? Gillar ni att bygga Lego? Tittarna, de måste ju kommentera om de har byggt någon Lego här nedanför. Ja. Sjukaste, du skrämde fan livet med, du får ju lugna dig. Är det här hästen som hon önskade sig? Ja. Den vi ska ta med oss. Pixie. Åh jäklar. Vad var det där? Jag vet inte, vi får se. Det är Pixies julklapp. Okej, Malin, jag vill shoppa mer nu. Mera shopping, Tyra, så, Tyra. Yes, okay. Jag tänker att vi ska åka till Sveriges största normal. Det är därför vi ska ta oss från den ena sidan stan till den andra. Nu har hon listat ut den. Hon bara, sätt på kartan, vi ska till Kungens kurva. Hörni, nu kommer Malin spida upp det här. Så får ni se vad vi gör under bilresan. Okej. Okay. 1, 2, 3, la, la, la. Nu. Om ni inte såg, det här var jag och min kompis igår. Alltså det där var ju legendariskt. Om ni såg på min Instagram. Nej men eller, hon jobbade på, vad är det? Det är såhär paprikadagen. Alltså en paprikaklubb. Paprikaklubben, förlåt. Det, jag tror att det är, kanske om det är 2 gånger varje år. Ja. Så kommer det då 2 paprikor där gå runt. Ja, och sen är vi till frågesport. Så ni kan komma och där. Och typ goodiebags och grejer för kidsen också, är det så? Ja. När man pratar om... Ja, jag vet inte. Trollen så står de i farstun. Va? Vad snackar du om? Va? Jag tänkte säga så här. Alltså när vi ändå är här kan vi väl lika gärna gå till Crazy Patrick. Oj! Oj, oj, oj. Nu la du den där. Ja. Ja, men hon men bara han... kommer med något troll och sånt. Nej men det kan vi väl göra. Han håller ändå hus här borta. Eller en biltur härifrån. Ja, och vilken jäkla det. Tur att du säger det nu. För att det är söndag. Jag tror att han är öppet i 4. Så att vi får bara gå in här. Och sen åka dit helt enkelt. Men han ska åka. Har ni börjat ställa fram julgranen än?
Ja, vi har redan inte julpyntat. Du. Nej, oj. Oj, de. När trollgranarna ändå är här. Har ni börjat julpynta med GTM? Men vad bra. Har ni satt upp en gran? Det har inte jag. Ta den här platsen. Du driver med mig! Oh my god! Vilket troll! Jag väntar på att personen ska köra ut och då kommer det en bil och bara kör in i luckan. Egentligen borde det bara gå och fräsa åt den där personen. Fett oskön. Lugn. Nu är vi här. Är du shoppingsugen? Ja, kom. Ja, men kom då. Vad ska du ha? Liten korg, stor korg. Liten, stor. Vad väljer du? Börja med den här då. Så. Nej men. Vad gör du? Tyra. Nej. Vad gör du? Oj. Vad är det du har hittat för någonting? Vad är det vi handlar? Åh du, det där är självmassage i huvudet. Det är en sån här shampooborste som man bara masserar. Men vänta lite, är det inte favoriten? Nu var det ju så att vi var in på H&M också. Tyra har köpt en julklapp till mig. Mm. Men hon valde, hon har köpt en klänning till mig. Hon tyckte jag skulle ha den. Ja. Den var faktiskt väldigt fin. Det var bra val, Tyra. Det var fin färg. Så att nu har jag fått en julklapp av Tyra. Tack så mycket, Tyra. Och sen hittade vi en annan julklapp. Det kan vi inte avslöja. För en viss person kanske sitter på videon. Men nu, vad gör vi? Jag håller på att somna. Jag är så trött. Vad händer? Vad händer? Vad händer? Jag vill zooma, tror jag. Oj. Nu! Ja, vad vill du? Du vill... Nu ska vi åka till Crazy Pet. Ja, då jäklar lär vi bränna på, alltså. Ja, försäljligt fortare. Ja, hörni, tittare. En sak jag vill önska er, be er om, är att prenumerera på kanalen. För det kostar faktiskt ingenting. Det är helt gratis. Och det betyder jättemycket för Thomas och mig. Varför Thomas inte med i videon idag? Vi ska ha sagt i början av videon. Han är hemma, som ni vet. Han har huvudvärk som kommer och går. Men efter att vi har spelat in den här, då ska vi faktiskt... Åh, oh, jävlar! What the fuck? My god! Vad händer här? Ja, vi ska bränna ut till Crazy Patrick. Där ska vi även kolla om vi kan hitta en mystery box julklapp till en av er tittare. Så att det är som sagt, det är julklappsregn under den här videon, tänker vi. Och Tyra undrar sig julklappar, hon har köpt julklappar och herregud, det är så mycket som händer här nu. Ja. Åh gud, kolla det där trädet, Tyra. Det är så fint. Hinner du visa tittarna? Jag visar. Shit alltså, oh my god, de har verkligen klätt in hela trädet, det är så fint. Hallå? Hallå, så är jag! Nej! Hej. Och där är hon också. Ja, den där. Jag vet inte, tusan. Nej, hon ska rasa. Oj, hon är på river hela. Då får vi strunta henne. Ja. Hur mår vi? Vi mår bra. Hur mår ni? Vi mår bra. Ja. Tyra är trött. Ja, det är jobbigt att shoppa. Ja, med dig. Ja, jag vet. Ja. Hon har köpt precis en julklapp till mig för mina pengar, så det är ju snällt ändå. Men då tänkte, vad blev det för något då? Hon köpte en klänning till mig. Ja, väldigt fin. Hon gjorde ett bra val faktiskt. Hon har ändå utnyttjat att kunna skämma bort mig med mina egna pengar. Ja, det är verkligen en julklapp om du vet vad det är i. Ja, men då får man ju bestämma lite om man tycker att den är bra eller inte. Okay. Har du aldrig fått en julklapp som du känner så nej, den här hade jag inte velat ha? Du får låta någon annan redigera videon så vet ju inte vad du får. Oj, där skrattade du till. Var det lite sant? Ja, det kan nog vara så. Men nu vill hon, du vill shoppa här va? Ja. Ja. Sista stoppet, det bästa stoppet kanske? Ja. Åh jäklar, ser ni på de här då? Jag säger det. Här finns det allt. För er som inte har varit här, nu kör vi lite snabbt här. Hyllorna är fulla med allt. Det finns dryck, popcorn, chips, godis, surt, salt, gulligt, sött, extra starkt. Ja just det, precis. Det finns allt. Det är pips och här har vi popcorn med smak och takis finns det. Och massa salta saker och sånt. Och mera takis och massa ännu mer chips och ni. Ja. Nu var det så här prat i hela dagen. Det är nästan så man det är jobbigt liksom. Ja. Ja, man får verkligen det. Ja, jag sa ju att du sa så här, jag vill åka till Crazy Patrick. Så nu börjar du fråga mig vad händer med att du ska fylla korgen för din det står på din önskelista. Nu får du fan tagga till lite, annars blir det ingenting. Skäms. Ja, nu var det så här hela dagen. Ja, visst, alltså, vet du, de pratar mycket, jag vet.
Man får typ ont i öronen. Ja. Alltså, ja. Jag blir typ död. Ja, men jag vet. Jag känner också det. Det är så jobbigt. Ja. Ja, just det vi håller på med här. Julklappen. Mm. Den ska fyllas. Ja, med juligt gott. Ja. Eller? Men med vad? Med vad? Det får de inte se. Nej, det blir en secret. Ja, det blir, men det blir i den här kartongen. Ja. En lycklig vinnare, den behöver göra är också att tävlingen finns ju på TikTok och Instagram här hos oss. Och det finns överallt så. Ja. Och de behöver prenumerera på kanalen och följa och gilla och dela. De kan allt det där. Ja, som vanligt. Men nu, ja, precis. Ja. Och nu fyller vi bara den där så blir bra. Tyra, kör! Tagga till! Jag är klar. Vad gjorde du precis? Ingenting. Du slog mig i huvudet med bollen. Hallå, vi har pratat om det där. Du vet, förra gången jag filmade, Milla, hon bara slog mig rätt i ansiktet, sjukaste. Jag såg det. Ja, det var det galnaste. Ja. Eller var det du? Nej, du... Såg inte du det på videon? Nej, för jag filmade ju precis upp mot skylten så här. Och sen kände jag bara, jag höll på att bli blind. Var det du eller Milla som slog? Det var inte jag. Det var någon som var jävligt stark alltså. Jag alltså. Nej, det vet jag, det vet jag. Nej. Det var inte jag. Det var du. Ja. Det var inte jag. Det var inte jag. Vilken tur. Vilken tur. Nu snackar vi. Vill du köpa? Men jag vill köpa det till. Ja, det är ju på din önskelista att vi skulle åka hit. Tack. Och som ni vet här så är hans TikTok och Instagram så. Och ni som tjatar, Fågelviksvägen 9 Adam i Slagsa. Ja. Hur svårt ska det vara? Det står ju på min profil. Ja, det är väldigt klart och tydligt. Och du har öppet måndag till söndag. Nej, det är måndagar jag stängt. Måndag stängt, tisdag till söndag. Vardagar 15-19. Förutom fredagar är öppet från 11 till 19. Yes. Lördagar är 12-18. Och söndagar 12-16. Så jag har stängt nu, så nu får ni gärna lämna. Ja, vi ska skilja. Jag tänkte på en sak. Jag tror att vi ska göra typ som en meet and greet här. Att vi ska försöka komma hit och hälsa på till er. Och så gör vi liksom lite tävlingar och giveaways. Så måste de handla. Snurra hjulet. Och kanske kasta chipspåsar på er eller roliga på mig. Ja, exakt så. Malin. Just det. Det är men bra. Okej, men då får vi se så. Hej då. Nej, men du glömde betala! Nej, vi skiter i det! Kan du fly? Vi flydde precis från Crazy Patrick. Nej, men vem är det? Vanessa, vi betalar nu! Aldrig i livet! Jag ställer mig i vägen. Nej! Jo! Nej! Jag tänker aldrig betala! Nej! Låt dörren! Nej, jag har... Gud. Va? Det är ni. Ja, just det. Gud, det är fantastiskt att vara i er butik. Tack så mycket. Alltså man älskar den, det finns så mycket att handla. Julklappar till vännerna, kompisen, mamma, pappa. Och vem är du om man får fråga? Ja, egentligen vet jag inte vem jag är, men... Ja. Den har eget liv. Ja, jag vet. Ja. Man kan inte styra över sånt där. Nej. Gud. Styra. Ja. Filmar du mig? Nej, förlorar du mig? Nej, det skulle jag aldrig göra. Nej. Så. Vi måste gå nu. Puss och kram. Hejdå. Hej. Alltså, bilden är så jävla söt. Den kommer matcha det som du har på skrivbordet ju. Jag kommer ställa den bredvid. Hur söt som helst. Alltså, hur glad var du nu? Jäklar vilket leende. Nu har det blivit en liten twist här i videon. Det är ju Tyras önskelista. Så Tyra önskade att vi skulle åka hämta Milla. Nej! Jag älskar Milla. Milla avslutar den här videon nu, eller vi är snart hemma med lite skönhetsbehandling här i bilen. Väldigt skön ser det ut som. Nu är vi på väg till nästa inspelning. Så nu kommer den komma i och för sig typ efter eller före. Vi ska bygga pepparkakshus. Ja! Ja! Oj, förlåt. Chokladhus ska vi bygga. Det kommer vara Tyra och Thomas och Malin och Milla. Och ni vet ju redan det vinnande teamet. Det är hon i bak och hon är inne. Vad snackar du om? Ja, men det är alltid så. Jag och Thomas kommer vinna. Ja, det kanske händer. Vi får se. Det är tittarna som avgör. Men jag och Milla kommer bygga med precision. Åh gud, herregud. Är det varmt? Det är varmt. Jag håller på att dö. Oj, det är jobbigt. Jobbigt. Det här är Malins kombucha. Cola. Malin är lite skum. Håller med dig. Åh, nu är stilla på oss. Gud, vad gammal tant. Hej. Nu ska vi göra en liten
hål. Ja. Vi har dessa. Squid wave. Jag har den här. Malin tog den också, så du får inte ta den. Nu måste jag fixa min låda igen. Men du vill ju visa allt. Men jo. Men nej. Har inte. Vart är Malin? Oh my god, jag blev skiträdd. Åh, oh, jag håller på att bajsa på mig. Här jag fick på BB Yoda. Pen. Har du min mage kurra? Jag tror det var din rumpa. Okej. Nu är vi äntligen hemma. Hur smakade sushin? Bra. 10 av 10. Ja. Är du glad och nöjd? Ja. Ja, nu har vi inhandlat. Här har vi den. Paganin. Skitsnygg. Thomas, vad tycker du om Paganin? Jag är inte nöjd och glad då. Glad och nej, det är du glad. Man får välja. Men jag, kolla, jag och Milla har deprimerade vi är. Vi har inte fått någonting. Oj. Jag fick den här skitpärsen. Ja. Milla knyckte lite sushi så hon har fått smaka. Men hon har ju precis fått för några helger sedan. Varför får inte jag någonting? Vi har inte gjort en sån video till dig. Kan vi snälla göra en video när Tyra och Milla betalar för mina presenter? Va? Varför? Vi går ihop så hjälper jag också till. Nej. Oj. Nej. Bara Milla Tyra. Bara Milla Tyra. Det är lågbudgetvideo. Jag kommer inte ens få en korv. Jo, det har jag sagt. Tyra tjänar precis 1000 spänn om dagen genom att ha paprika. Nej. Oh wow, let's go! Kommentarer. Oj, Tyra är miljonär! Okej, vi har varit och handlat lite av allt godis, syriska godis och choklad. Oj, här har vi lite Squid Game-kakor här. Och så Paganin och så mobilskalet där. Och så köpte vi lite julklappar som vi inte kan visa. Ja, de är hemliga i påsen där. Ja, nöjd och glad. Ja. Och bodyfighten, klockren. Mm. Och ett sista tjata. Det finns tre tävlingar i den här videon. Den första är att du och tre personer, alltså fyra personer, kan vinna en upplevelse och komma och flyga bodyflight. Och sen kan en person vinna ett presentkort från Dreamland och komma och styla ett mobilskal till din telefon eller till en kompis eller julklapp till mamma och pappa eller någon. Och sen kan ni vinna den här julklapp mystery boxen från Crazy Patrick. Det är alltså tre tävlingar och alla de här ligger på våran Instagram och TikTok som ni hittar här. Och Tyra kommer också lägga upp dem, den finns här på hennes. Tusen tack för att ni tittade, hoppas att ni gillade dagens video. Thomas, kul att se dig i rutan, de har saknat dig. Åh jävlar. Milla, kul att se dig också. Nu säger vi tack och hej och vi ska bygga pepparkakshus så att ni får spana in den videon när den väl kommer. Puss och kram, godnatt, ha det bra, hej!